kommer upp lite grejer. Och då, det var då jag började måla. Jag tog hem den skissen och satt och kopierade den där. Det var ambitionen, det är det bästa som någonsin har sett. Sen ska jag aldrig måla den. Sen gjorde vi en annan målning efter det. Då skrev vi FBI. Det kallas för Fresh Burners Incorporated. Stockholms tågmaffia. Det var graf. Fast det var jävligt konstigt. Man kan ju vara ute och måla och hem fyra och ändå få sova ordentligt och hinna till jobbet och ändå hinna skissa. Jag var nere och bara kolla läget och helt överraskad över hur jävla trashade den var. Tabu och License hade ju slaktat den verkligen. Inte en katt som kanske. Alla snackar om att de var kungen, eller att de vann världen. Jag tycker att vi vann världen. Vi bombade ju mycket mer än de. Händel Holtrainet. Det var det han gjort. Då vill vi göra två gånger. För mig var graffiten aldrig varit så stor som det var mellan 90 och 91. Alltså jag har förstört i Stockholm. Ska ni åka fast på det där? Jag lovar dig. Det hade kostat, jag lovar dig. Skjut varje mål skallen ut på båda tågen. Sen kan man gå och jobba. Sen klockan 12 går jag upp och tar alla extra tåg. Men jag ska inte säga att det var enkelt då. Alltså det var inte. Folk torskade ju så. De torskade också. Då var det så panik. Det fick samma landsbygd. Inte KS. Det finns ju några viktigt schyssta priser såklart, liksom Braids, Skill och Kaos också. Det är så mycket bra som gjorde. Jag hade skissat upp och fyllt halva och så kollade jag ut på framtiden när du bara satt en stabil snut. Jag målade alltid snabbt hela tiden liksom, oavsett målare. Och jag försökte ändå liksom hålla det där, om det var dumt att jag försökte köra halvtiden minst den här gången. Så. Och där körde man kanske båda tåren, jag tror det längre. Det fanns en läge att jag hade sett på TV och där stod ju sex gamla tågsparker. Hon försvann ju det här taget, alla var helt lyriska och det fanns inte en gubbe ute då. Folk lyckades överallt. Man bara, vad fan är det som händer? Ja, det var en jävligt jobbig stämning. Jag har ju hatt. Då gjorde vi det här klassiska. Figur och lite text och lite bakgrund. Och vi gjorde dem snabbt, så här 4-5 timmar liksom. Vi målar i och under på och över varandra liksom. Jag kommer ihåg att vi tyckte resultatet blev jävligt bra.